Många frågar mig varför jag blev en monsterhunter. Och det hugger som en kniv i hjärtat varje gång jag blir påmind. För när jag bara var 10 år gammal så blev hela min familj slaktad av en fruktansvärd best. En best med törst för blod och ond bråd död. Jag har i bitande kila jagat Kursala Daura. Jag har stått öga mot öga med Fatalis. Jag har fått min röv brännmärkt av en Rathalos. Jag har blivit söndertuktad av en Tigrex. Jag har sprungit för mitt liv ifrån en Ukallos. Dock så har jag överlevt alla dessa jakter med enkelhet och jag är sjukt biff. Och jag har asbra kondis. Men under alla år av harmlös slakten av oskyldiga djur i sin naturliga fauna så har jag aldrig någonsin stött på en sån fruktansvärd best som Mossoain. Detta vidriga djur vill inget annat än att äta svamp och förstöra ditt liv. Den lever för att göra ditt liv till ett helvete. Och det är precis vad den gjorde mot mig. Så nu ägnar jag dygnets vakna timmar åt att slakta monster tills den dag jag kan hämnas på det vidunder som hade ihjäl min familj. Jag kommer vara dess avrättare, för jag är monsterjägaren.